naturreservat. Och vi är speciellt glada när vi kan inviga naturreservat som ligger så nära där folk bor. För det är ju inte så att naturreservat ska vara något sorts museum. Utan naturreservat ska vara till för att vi ska vistas i dem. Vi har inte så mycket skyddad mark i Skåne som vi önskar. Utan vi har i uppdrag av regeringen att bilda fler naturreservat. Och vi har ett extra uppdrag att bilda naturreservat. Sådana som detta, det vill säga det vi kallar tätortsnära naturreservat. Så Flyingängar är precis ett sådant som vi behöver. Byn ligger nära här och de som inte kan cykla eller åka bil hit, de kan åka buss. Här finns stora naturvärden som vi vill skydda och bevara och utveckla. Och genom att Flyingängar blir ett naturreservat så säkerställer vi att även i framtiden folk kan vistas här. För vi vill ju att områdena som vi gör till naturreservat ska användas. Visst, det blir vissa skyddsföreskrifter, men om igen, det blir inget museum. När vi skapar naturreservat så ser vi ju till att områdets kvaliteter tas tillvara. Att de kvaliteterna utvecklas och blir ännu bättre. Och inför att vi skulle bilda ett naturreservat här på Flyingängar så har Länsstyrelsen gjort upp en skötselplan. Och det är nu vi börjar arbeta med området på allvar. Ja, staten då genom dess länsstyrelse och Naturvårdsverket lägger ner stora pengar varje år på att bilda nya naturreservat. Men när det gäller just Flyingängar så har vi ju fått mycket till skänks genom Svenna Stedt. Allt började för 15 år sedan när han ville donera en del av detta området. Men då var reglerna så att de tillät inte att han kunde skänka bort marken. Utan Naturvårdsverket fick betala några tusenlappar för att vi skulle få det här. Och sen har Länsstyrelsen utökat området genom att sluta avtal med flera andra markägare. Sven ville naturligtvis att det här fantastiska området skulle komma till Flyingebornas användning. Det går inte så fort när staten är inblandad. Det har tagit 15 år från det Sven bestämde sig för att skänka marken till att vi står här idag. Men det är ju viktigare att det blir bra än att det går snabbt. Och det här blev bra. För 15 år sedan hade jag inte hört talas om Svenna Stedt. Jag hade faktiskt inte hört talas om honom förrän en dag i vintras när han ringde till mig och så sa han: vill du ha en miljon till Skånes djurpark? Och då sa jag: ja, tack. Och då sa Sven: du får komma och hämta den. Och då sa jag: det gör jag gärna. Du kan ta din man med, sa han. Ja, ja. Ringde väl till min man och sa att du får infinna dig på tjänstgöring. Vi ska åka till Svenna Stedt och äta lunch. Så jag gjorde det. Vi blev väl trakterade. Och jag berättade om djurparken och om de problem och glädjeämne som det är med djurparken. För många glädjeämne är det naturligtvis. Och Sven vill ju att den ska finnas kvar. Problemen med djurparken är kanske, som ni vet, att det var ju aldrig meningen att den skulle gå runt av sig själv. Det var ju meningen att landstinget och Höörs kommun skulle bidra med driften. Och sen har i alla fall landstinget kommit på andra tankar och tyckt att man ska lägga pengarna på någonting annat. Och så blev det bekymmer. Men Sven, han bidrog med en miljon. Och alla ni som tycker om djurparken kan åka dit och titta på en uppfräschad lekplats med en stor kanin
som ungarna kan öka rutschbana på. Jag var där idag, det är full aktivitet. Vi har fått pengar så vi har kunnat utbilda vår personal till att ta hand om besökare bättre. Inte bara mata djuren utan också se till så att besökarna ser hur djuren får mat. Och vi har gjort en hel del annat. 1 miljon är mycket pengar. Så än en gång, tack så mycket. Jag frågade Sven om han ville komma på ett återbesök till mig och äta lunch. Det ville han gärna. Så jag fick den stora äran bjuda in Sven, hans sambo och även hans syster på lunch på residenset. Och det blev en mycket trevlig lunch. Tack för det. Ja, att Flyinge ängar är vackert, det ser vi ju alla som är här. Den präglas av det våta närmast ån och det torra här uppe. Här finns redan 17 rödlistade kända arter. Och det finns goda förutsättningar att det ska bli ännu fler. 5 kilometer härifrån ligger det stora Revingefältet som är ett av landets mest värdefulla trakter för hotade sandmarksarter. Och genom att förstärka sandheden här på Flyinge ängar så tror vi att de kan bli ännu vackrare och än mer levande. Därför att då kan ängarna bli ett inflyttningsområde för sällsynta växter och insekter. En gång så var de här fuktängarna fina fågelmarker. Nu har vi restaurerat våtmarken och hoppas på det sättet få tillbaka en del av fågellivet genom att låta ängarna vara fuktiga längre fram på året ända till midsommar för att sen långsamt torka upp. Här har också anlagts 2 grodammar där vi hoppas att strandpaddor ska etablera sig. Ja, jag tror det blir ett riktigt fint naturreservat. Det är många som har varit inblandade, inte bara Sven Astell. Naturligtvis har vi haft ett gott samarbete med Eslövs kommun som nu får ytterligare ett naturreservat inom sina kommungränser. Jag vill också nämna Kävlinge vattenråd, Kävlinge Åns vattenråd, och det är ju flera kommuner som ingår i det. Och det var inom ramen för det projektet som vi började återskapa våtmarken här. Och vi har haft gott samarbete med ekologgruppen i Landskrona. Så nu hoppas jag att ni fortsätter att använda naturreservatet. Fortsätt att gå hit. Fortsätt att vistas i naturreservatet. Njut av det. Och nu så vill jag med glädje lämna ordet till Cecilia Lind, kommunstyrelsens ordförande i Eslövs kommun.